inte född i Uppsala utan är politisk flykting och flytt från Tierp. Ja. Hans pappa där var bostadsman, Orvar, förrädaren. Orvar Andersson, förrädaren, var Fredriks pappa och han jobbade på Roslagsbröder i Tierp och en dag så de andra bagarna där gaddade upp så jag skulle ta av tröjan och så att han hade kattlamärket inbränt över hela ryggen och slängde Orvar ner i helvetesgapet. Fredrik och hans 14 bröder var tvungna att fly. De samlade kokosnötter och band ihop dem till en stor boll som de slängde ner. De väntade på den sjunde vågen och så slängde de ner papillonreferensen och sen så flydde de till Uppsala där han nu bor idag och jobbar som sufflör på Uppsala stadsteater. Men fortfarande verksam som motståndsman, Fredrik, faktiskt. Så det här får ni inte berätta för någon, för hans liv hänger på en skör tråd och han har faktiskt en liten kristallradio i vänstra skon fortfarande. Så bara det är dålig mikrofon, så då är det inte här, utan det är ett viktigt meddelande från motståndsrörelsen till Fredrik. Det var väl ungefär det jag skulle berätta, va, Fredrik? Ja, bra. Hej då med den här stora applåd, Fredrik Andersson!